Det var inte så tokigt, sa soldaten. Men vad ska jag ge dig, din gamla häxa? För något vill du väl ha med, kan jag tro. Nej, sa häxan. Inte ett endaste skilling vill jag ha. Du ska bara hämta ett gammalt eldon åt mig, som min mormor glömde när hon sist var där nere. Jaha, nå, bind repet runt livet, sa soldaten. Ja, här är det, sa häxan. Och här är mitt blårutiga förkläde som du kan sätta hunden på. Och så klättrade soldaten upp i trädet och lät sig falla ner i hålet och stod nu nere i den stora gången där många hundra lampor brann. Nu låste han upp den första dörren. Åh, där satt hunden med ögon så stora som tekoppar och glodde på honom. Du var med en fin krabat, sa soldaten, satte honom på häxans förkläde och tog så många kopparslantar som han fick ner i fickan. Och så stängde han kistan, satte upp hunden igen och gick in i det andra rummet. Oj, där satt hunden med ögon så stora som kvarnhjul. Se inte på mig så där, sa soldaten. Du kan få ont i ögonen. Och så satte han hunden på häxans förkläde. Men då han såg de många silvermynten i kistan kastade han bort alla kopparslantan han hade och fyllde fickan och sin ryggsäck med bara silver. Nu gick han in i det tredje rummet. Nej, men det var för hemskt. Hunden där inne hade verkligen ögon så stora som kyrktorn och de gick runt i huvudet som ett hjul. God afton, sa soldaten och tog sig åt mössan, för en sån hund hade han aldrig förutsett. Men då han sett på honom en stund så tänkte han att nu kan det vara nog. Lyfte ner honom på golvet och låste upp kistan. Nej, gud bevare oss så mycket guld det fanns där. Han kunde köpa hela Köpenhamn för det. Och gottgummornas sockergrisar och alla tennsoldater, piskor och gunghästar som fanns i hela världen. Ja, det var riktiga pengar det. Nu kastade soldaten bort alla silvermynt som han fyllt sina fickor och sin ryggsäck med och tog guld istället.